Årets svenska barn- och ungdomsbok, den gick till Jakob Wegelius för Mördarens apa. Hur uppkom idén till den här boken? Ja, idén till boken, det är lite oklart när den dyker upp, men huvudpersonen dyker upp som en bifigur för ett ganska bra tag sedan i en annan berättelse. Och sen blev jag så förtjust i henne så jag bestämde mig för att skriva hennes levnadshistoria, och det blev boken Legenden om Sally Jones. Sen när jag gjort färdigt den så tänkte jag att jag kunde kanske använda samma form, alltså att berätta i text och bilder, en sorts grafisk roman, fast berätta en längre historia, fast som utspelar sig på kortare tid, en mer traditionell. Den första är väldigt episk, alltså skildrar ett helt liv eller ett stor del av ett liv. Och så hade jag den här idén om att det här med att hennes vän då, Chiefen, hamnar i fängelse och hon ska rentvå honom. Men under det arbetet så tog texten över. Alltså det blev mer text än vad jag hade tänkt mig. Och om jag skulle illustrera den skulle det ta för evigt. Det skulle vara långt efter pensionen jag skulle bli klar. Och då fick jag växla spår och så fick det bli en roman istället. Så det är historien om historien. Och kan du berätta för kort för de som inte har läst boken än, vad handlar den om? Det är en äventyrsberättelse och den utspelar sig för ungefär 100 år sedan. Och huvudpersonen är då fartygsmaskinisten och gorillan Sally Jones. Och intrigen drivs framåt av en mordgåta. Och sen ser det en mängd bihistorier kring det. Men det är en mordgåta som är, jag ska säga, motorn i berättelsen. Vad betyder berättelsen för dig? Ja, det var en svår fråga. Det kan jag inte svara så där jätteenkelt på. Men det är klart att, men det är lite så här att med böcker så är det så, tycker jag i alla fall, att när man håller på med dem, så länge man håller på med dem, så står de en väldigt nära. Sen när det är färdigt, när den sista punkten är satt, då blir det som en, det är som barn som flyttar hemifrån. Det blir någon sorts separation och ett visst avstånd uppstår, en viss distans. Så att jag kan inte svara alldeles enkelt på det. Kanske kan du lättare svara på vad priset betyder för dig? Ja, det betyder ju framför allt, och det är ju poängen med priset, det är ju att det blir fler personer som läser boken. Och det är ju hela syftet med skrivandet, att ge läsupplevelser. Och de blir ju fler tack vare ett sånt här pris. Vad läser du själv just nu? Och just nu så läser jag, på tåget så hade jag med mig en gammal sliten pocket, Raymond Chandler, The Big Sleep. Klassiker. Klassiker. Och till sist då, om du skulle ge ett boktips till barn och ungdomar där ute, har du någon bok du skulle vilja rekommendera? Ja, då skulle jag rekommendera Röde Orm av Franske Bengtsson.